Ja, Sebastian Bengtsson, back in Skånerinken mot SSK då. Ta oss igenom den här matchen. Ja, vad ska man säga? Rätt fartfylld match. Vi får matchen lite dit vi vill, tycker jag. Spelar rätt rakt och enkelt och bra försvarsspel idag. Så mycket framsteg för vårt lag framförallt liksom, och hitta lite mer kontinuitet nu innan seriepremiär. Så. Bra genomförd match från vår sida i alla fall. Väsby som lag då? Hur har ni kommit ihop? Ja, men det börjar sitta mer och mer. Liksom. Det är mycket nya killar liksom, och nu har fått in några till. Så, vi är inte riktigt där än, men börjar komma så småningom. Så, ja. Din roll i Väsby då? Ja, jag är väl här för att leverera. Liksom. Det är inget att sticka under stolen med. Utan här får jag hjälpa laget att vinna matcher och bidra framåt liksom, och försöka leda laget både på och utanför isen. Så ja, bara kul. Skönt om man ser tillbaka till förra året. Du fick inte så mycket den rollen då. Vad tankar kring det? Nej, men det tyckte jag hade en bättre roll förra året än året innan det. Så ja. Absolut, det var en helt okej år liksom, och jag vill ta ännu större roll i år liksom, och visa att jag kan ha det liksom. Väsby som organisation kontra SSK, hur stor skillnad är det? Ja, det är lite natt och dag skulle jag säga, men de försöker göra så bra som möjligt liksom, och vi kanske inte har de bästa förutsättningarna, men som Södertälje alla här, men jag tror att vi försöker göra det bästa situationen och kriga om varje match ska vi göra. Det kanske är bra att inte ha så mycket, ja, om man ser till dagens match. Ja, vi har ju som sagt, vi kommer aldrig ha pressen på oss någon match, och kan spela avslappnat och försöka spela vårt spel och hoppas det bär frukt liksom inför serien liksom, och försöka snå så mycket poäng som möjligt. Serien då, vad tankar kring den? Ja, självklart kul att komma igång liksom. Lite tråkigt att det inte kommer bli någon publik, men får se hur det blir med den frågan och hoppas det löser sig så fort som möjligt och få in lite publik på matcherna, utan det blir inte samma grej annars. Nej, precis. Nej, vi önskar dig och Väsby lycka till i Hockeyallsvenskan, som syns vi framöver här. Vare sig det blir publik eller inte. Exakt, tack så jättemycket. Tack ska du ha.